Dá uma descrição, não tem. Expressen har skrivit om det. Okej, okay, så så vi kör trigger warning här på sexuella övergrepp. Men vi har en nazist som har dömts för grova sexbrott mot barn. Wow, vilken bra reklam för det här. På ett pappersark i nazisten Alexander Anderssons hem står det dödsstraff för pedofili. Nu döms han i tingsrätten till 12 års fängelse för att systematiskt ha utsatt 15 barn för sexbrott. Ett av barnen var 4 år gammalt. Han är 21. Det var efter en våldtäkt på två tonårsflickor som Alexander Andersson 21 greps av polis. Han lockade flickorna till ett hotellrum med hjälp av pengar och alkohol. Alexander Andersson hotade med att han skulle skära halsen av dem om tonårsflickorna inte klädde av sig, berättade en av tjejerna i ett förhör under domen. Vid upprepade tillfällen ska flickorna ha sagt att de inte vill ha sex med 21-åringen, men Alexander Andersson våldtog dem. 10 000 barnpornografiska bilder. Några dagar efter att hotellvåldtäkten Efter hotellvåldtäkten greps Alexander Andersson. Han häktades då misstänkt för grov våldtäkt mot barn i två fall. Alexander nekade till brottet och menade att flickorna hade pressat honom på pengar. Förlåt att jag skrev, men gud, kom igen. Du är dödsnazist med fucking totenkopf på bröstet och två tonårsflickor ska pressa dig på pengar. Jävla. Och du tar foton vertikalt. Ja. Efter husrannsakan hos Alexander Andersson växte utredningen när polisen hittade stora mängder av övergreppsmaterial. Alexander Andersson ska ha sammanlagt haft runt 10 000 barnpornografiska bilder och närmare 460 filmer. Den största delen av materialet visade unga flickor, många av dem så pass unga som att puberteten inte hade påbörjats, står det i domen. Ja, jag tror han kommer hänga sig själv. Jag är helt övertygad om det. Alla pedofiler förtjänar det. 21-åringen har enligt tidskriften Expo kopplingar till högerextrema grupper. Han uppges vara en drivande kraft i den nazistiska skinheadgrupperingen Svea Skins. Samt har koppling till andra nazistiska grupperingar, skriver ni här. Ni upprepar. Dåligt skrivet. Enligt polisen var väggarna i Alexander Anderssons hem mer eller mindre helt täckta med nazi- och högerextrem propaganda, skriver Göteborgs-Posten. I tingsrätten slår fast i sin dom att en samling av klistermärken med högerextremt innehåll visar att han inte har varit helt främmande för fantasier om att tillgripa våld. Trots de brott Alexander nu döms för har han utåt tagit tydlig ställning mot pedofili. På papper uppsatt på en vägg i hemmet står det dödsstraff för pedofili. Och i NMRs öppna chattgrupp på Telegram uppges Alexander bland annat ha skrivit: alla pedofiler förtjänar det. Det borde vara dödsstraff på det. Men såklart vi inte har det i Sverige, för här skyddas pedofilerna av demokratin. Okej, pedo. Jag ska kolla på det, men jag måste öppna det i ett annat fönster så jag vet vad det är. Tack. Alexander Andersson nekar i stort sett i samtliga brott som han anklagats för. Han menar att han inte känner till någon attraktion till barn samt att pedofili kan resultera i dödsstraff i hans umgänge och ideologi. Men tingsrätten går inte på 21-åringens linje. Han döms bland annat för grov våldtäkt mot barn, sexuellt övergrepp mot barn och ett stort antal fall och grovt utnyttjande av barn för sexuell posering. Han döms även för flera fall av grovt barnpornografibrott. Det yngsta barnet var 4 år gammal. Utöver 12 års fängelse döms Alexander Andersson även att betala skadestånd till samtliga 15 målsägande, en summa på över 1 miljon kronor. Ha!
På sedande som nationell åtalas för fler. När pinsamma Nordfront försöker få att leta person inom nationalistiska rörelser knyter ihop AFS-NMR och deras gemensamma projekt Amaskera till att bara bli en infiltratör av nationella kretsar. Ja men för fan! Åh, herregud. Han har varit djupt insyltad i den här gruppen, men ja, absolut. Jag gillar också, jag gillar. Jag vet inte vem som har gjort den här censureringen, men det är en totenkopf här bakom. Okej, Nasse Magnus. Paltil ska jag... Jag tänker lite på den också. Fy fan, vad pinsamma de är. Alltså. Åh, gud. Okej, men jag... drar igång lite gris-tv nu.